De kommer från bibelbältet. De är inte frireligiösa och de tycker inte särskilt mycket om koftor. Vi heter Carl Jans, vi kommer från Jönköping. Vi har spelat tillsammans i 2 år. En höger, en höger, en höger, en höger. Vi heter fortfarande Carl Jans och spelar populärmusik med lite jazzinslag. Vi har liksom aldrig funderat på vilken image vi skulle vilja ha, så vi har liksom helt blivit så här imagelösa, så att våran musik får bli det centrala. Ja, det finns de som tycker att jag sjunger lite konstigt. Outside. Till exempel min sånglärare som jag sjöng för ett par år sedan. Han tyckte jag sjöng för bedrövligt, så jag la av. Hej, jag heter Magnus och skriver texterna i Karians. De flesta brukar behandla ett sorgligt förbisett ämne i pophistorien, nämligen asexuell kärlek. En höger, en höger. Jag tänker på mig själv och min ångest och mitt marsvin. Jag heter Bengt Fredrik Arvid. Jag spelar trummor. Tidigare spelade jag fagott, men eftersom jag är van att vara minst så slutade jag när jag hade växt om den.